Hanna Pettersson. Får ut på Elin Johansson. Kan det bli ett inlägg utav det hela? Jajamensan! Och där kommer första målet i matchen. Och gissa vem det är som är på plats. Jo, det är Pauline Hammarlund. 21-åringen gör sitt 9:e mål och drygar ut sin skytteligaledning när hon knoppar in. Mycket fina inlägg från Elin Johansson. Oliver straffområdet och där är det 2-0. Hanna Pettersson. Ja, hon är ju väldigt bra på huvudet, Hanna Pettersson. Tredje mål den här säsongen. Skott utifrån och det är ju ett jättemål. Det är ju ett fantastiskt mål. Zoe Ness är det att inhopparen i den andra halvleken här som reducerar. Vilken praktpärla från skotskan. Elin Nyman lägger ut bollen till Zoe Ness. Zoe Ness viker inåt och titta vilken pärla, vilken träff, otagbart för målvakten Hilda Karlén. Och vi har reducerat i matchen. Det är 2-1.